Ja, Robin Selin, varför blev det GIF Sundsvall för dig? Det kändes rätt helt enkelt. De visade stort intresse och ja, jag blev positivt överraskad av klubben och ambitionen de har och sådär. Så och sen så var det ju ja, den enda klubben egentligen som visade så här konkreta bud och sådär. Så det kändes rätt i magen helt enkelt. Har du hört om GIFarna via Johan Eklund som spelar här eller Joris Edgren som har förflutit i Brage? Ja, jag pratar lite med Eklund, det har jag gjort, och han säger också det liksom, att han stortrivs och sådär, så att det är klart du ska komma upp, sa han. Så att, men det kändes bra. Nu har du genomfört den första träningen här med laget sen du skrev på. Hur kändes det och hur gick det för dig? Ja, det är väl ingen träning som går till historien kanske, men det känns skönt att vara inne i det nu. Det är klart det är lite temposkillnad och sådär, så att det tar sin lilla tid, men nu det känns skönt att vara inne i det. Övergången från Brage till GIF Sundsvall var på gång redan i vintras. Men då lyckades inte klubbarna komma överens om en affär. Ja, det var väl egentligen ingenting som jag gick och grubblade på sådär, utan det var väl de veckorna under ja, november-december förra året som man kanske gick och grubblade lite. Men sen nu när säsongen drog igång så gick jag inte runt och tänkte på det, utan det var gäller att vara, som fotbollsspelare gäller det att vara här och nu liksom. Och prestera här och nu också, så att det var ingenting som jag gick runt och tänkte på. Det var det inte. Du sa att du hade genomfört det första fotbollspasset och viktigt att komma in i det. Hur är det annars att komma till en helt ny klubb så här och träffa nya spelare? Ja, det är klart, det är ju mycket, men samtidigt så har de ju tagit hand om mig väldigt bra och alla verkar jätteschyssta i laget och sådär, så att det var inga konstigheter egentligen, men man kliver innanför omklädningsrummet så har man ju 20 nya kompisar liksom, så att det var inga problem. De ska lära känna Robin Selin nu då, i omklädningsrummets miljö. Vem är Robin Selin privat då? Kanske inte den som, jag är inte klassens pajas kanske, utan jag sitter ganska tillbakalutad och tittar på. Nej, men jag är ganska tystlåten och sådär, och det är väl hur jag är. I och med David Myrestams flytt till norska Haugesund så finns en ledig plats på vänsterbacken i GIF Sundsvall. Frågan är om Robin Selin är intresserad av den positionen. Det är väl ingen favoritposition sådär, alltså det är klart att det är roligt och roligare att spela offensivt än defensivt, men det är ytterback eller yttermittfält, det spelar inte så stor roll, men liksom jag spelar där de sätter mig och jag trivs på båda positioner, så att det ska nog gå bra. Har de sagt vad de har värvat dig för position? Nej, vi har väl inte hunnit prata så mycket om det, utan de förhoppningsvis så värvar de mig för mina kvaliteter och sen så sätter de mig på den position som de tycker att jag passar bäst på. Det har ju gått bra för dig i Brage, fjol framförallt och i år också. Siktar du på en startplats nu direkt i laget eller hur ser du på saken? Ja, jag vet inte, jag vill inte hunna fundera så mycket, men det är väl klart att man vill spela, så är det ju. Men jag tar allt som en bonus nu, jag passar på att njuta och ha roligt och sen gör det jag tycker liksom är roligast att göra och spela fotboll, och så hoppas jag att det räcker till en startplats, helt klart.